hon har ju inte någon omlopp. Ja, 6.15 står ju... Ja, just det, 6.19, men... Jag har inte kollat. Jag var inte bestämd med den bussen på det. Men... ring och kolla med Lasse Lignell. Ja, kul då. Då kan jag kolla med honom om han fick lägga in skärmen om det var inlagt. Yes. Gott, gott. Ja, han kom. Ja, han har väl letat ett aldrig från Göteborg idag och sånt. Hela bussen.
Det är svårt att ana när man filmar. Vägen. Alltså vägen.
busskort. Och det här? Det är också busskort. Varför har du tre busskort? Fritidskort och skolkort. Och vad är det här? Det är ett kort som är gammalt. Så de är på vita för.
Du har två gamla kort. Nej, jag kan slänga den. Kan du ge mig en gammal kust av dig? Snälla. Man måste lämna tillbaka. Jag ska det. Ska du därifrån? Ja. Signorita. Var bor du? Göteborg. Va? Du måste åka så långt. Ja. Oh my god. Kan du inte bo i Mellerud? Bor du i Mellerud?
Vad sa du där? Stanna vid ogödet. Du. Du har varit av det? Ja. Men du kan vänta. Han filmar allt. Vad filmar du där? Vi vänder bort till hans slut då. Det är bara två slummen kvar dit.